allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska jag göra någonting som jag är löjligt taggad på. Tatti eller Glam Life Guru eller vad du nu än vill kalla henne har varit min absoluta favorit youtuber så länge som jag har tittat på YouTube. Hon är anledningen till att jag själv ville börja göra YouTube-videor på min kanal och jag tycker bara att hon är helt fantastisk. Hon har äntligen släppt sitt egna skönhetsmärke och det här är Tatti Beauty. Älskade, clean, enkelt, vi kommer alla veta vad det är för någonting. Älskar Tatti, så jag är omåttligt taggad på den här. Jag har redan tagit ut den i förpackningen nu som ni strax kommer få se lite close-ups på. För att jag gjorde swatches innan för att jag ville känna på skuggorna lite eftersom det här är en första intrycksvideo och inte en recension. Så det här är alltså första gången jag kommer att använda skuggorna på mina ögon. Så vill jag ha ett litet hum om hur färgerna såg ut. Men den här paletten är väldigt, väldigt stor. Kommer med en enorm spegel, den är mattsvart, den är ganska tung i förpackningen, känns väldigt lyxig. Det här är alltså en helt vegan, cruelty free palett. Och det här är alltså hennes första släpp, den heter volym 1. Och jag är omåttligt taggad. Den här är uppdelad också på ett lite annorlunda sätt än vad de flesta paletterna är. Det är 6 stycken färger men med 4 olika finishes. Genialt. Älskar upplägget. Så innan vi pratar lite mer om paletten så tänkte jag bara visa lite swatches. Jag började med den rosa skuggan som heter Poet. Och det är alltså 4 stycken uppsättningar. Det är en matt med glitter då som de kallar sequin. Sedan är det metallic som är det här då metallic shimmer-grejen. Och sedan är det glitterformulan. Så Poeten är väldigt, väldigt rosa, ganska varm rosa, väldigt fin. Min favoritfärg i den här paletten. Sedan är det färgen Aura, som är en matt, väldigt, väldigt ljus skugga. Ungefär lika ljus som min hudton. Fenomenalt fin. Jag älskar glittret i färgen Aura. Shit, vad fint. Sedan är det färgen Soothe, som är en ljusare brun, eller en camel, eller vad du nu vill kalla det. Jag hade kallat den en kamelbrun typ. Här är min favoritfärg faktiskt, den matta. Den kändes fenomenalt fin, väldigt smooth. Alla känns väldigt så krämiga och enkla, alltså mjuka skuggor liksom, så jag ser omåttligt taggad ut på det. Fenomenalt fina. Jag vill också säga att de här glittrarna, de påminner mig väldigt, väldigt mycket om Pixie by Petra, deras glowy eye quads som jag älskar och som ni alltid frågar vad jag har på ögonen när jag har. De är väldigt lika, det är bara jag har rört dem, så jag är taggad på att se dem på ögat. Sedan är det färgen Story som är en väldigt klar orange. Oh lord, beautiful. Den är verkligen så fin och den här skimriga eller den metalliska är, vilken fantastisk färg. Sedan är det färgen Ritual som jag hade lite svårare att plocka upp på fingret med den matta skuggan, men det kanske ändras helt när man applicerar med en pensel. Fenomenalt fin, det här är nog den skuggfärgen som jag kommer använda minst och som jag tycker är tråkigast. Men den här paletten är väldigt, väldigt mycket Tati, så att den är inte tråkig utan det är väldigt mycket henne. Och sist men absolut inte minst så är det då Memory som är den svarta. Och det är alltså wow. Det som jag kan säga här är att den metalliska skuggan kändes betydligt krämigare än de andra. Jag förstår att formulan kan ändras lite över färg. Men den kändes väldigt, väldigt krämig, nästan som en krämskugga. Jag var tvungen att swatcha den 2 gånger bara för att se. Men väldigt, väldigt fin alltså. Så det här är alltså färgkonstellationen i den här paletten. Jag älskar verkligen upplägget på hur hon har valt att lägga upp det. Att man har färgerna och sen liksom de olika finisherna. Jag hoppas verkligen att hon fortsätter med det här typen av palett. Även om hon skulle bestämma sig för att göra en mindre palett så älskar jag uppställningen. Alla sa det också när den här skulle släppas att den är lika stor som en Morphe palett. Det är den absolut inte. Den är betydligt mindre än en Morphe palett. Spegeln är också sjukt, sjukt fin. Där ser ni mig där i. Sjukt bra kvalitet på spegeln. Det ser man direkt. Fantastiskt stor, älskar det. Paletten är gjord för att ligga så här på ditt bord, men den kommer också med tid. Man kan bryta den, tror jag, man är lite försiktig, så att man kan sen vända bak den. Men just nu så kommer jag ha den ändå liggande på mitt bord framför mig. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra idag. Jag vill bara testa, jag ska försöka testa en del skuggor. Det blir ett första intryck, jag vet inte riktigt hur jag kommer lägga upp det här eller hur det kommer bli, men det är ju några skuggor som tar min fokus betydligt, betydligt mer än andra. Så vi får se lite vad jag känner för. Och vad det blir. Det första som jag kommer göra i alla fall när det kommer till paletten är, för det är ett första intryck, det är inte en recension. Det finns jättemycket information om paletten om ni vill veta mer om tankar och allting. Tati har en jättefin video där hon har använt den och sådär. Men
Jag vill testa paletten nu. Så jag hoppas att ni är taggade på det här. Glöm inte bort att lämna en kommentar sen vad ni tyckte om den här uppställningen och allting. Så ska jag snart tävla ut en sån här. Så det är bra att jag vet vilka som är extra taggade på den här paletten nere i kommentarsfältet. För som sagt, it's coming for you. Jag hade kunnat visa den, men den ligger där borta nu. Jag ser den härifrån. Men jag kommer börja prima mina ögonlock och det gör jag med P. Louise Base i färgen 02. Jag använder mer eller mindre alltid den här. Jag hade tänkt att använda min MAC Paint Pot för att jag vet att det är Tatis favorit. Men jag vet inte var jag lagt den någonstans. Jag hittade den inte och jag hade inte tid att röja ut det. Så P. Louise Base i färgen 02 är det. Det här är ju så himla svårt att börja tycker jag. Jag vill ju testa allting och jag kommer ju göra det den här veckan liksom. Men det får komma lite. Ni får förvänta er mycket såna här små tutorials nu på min Instagram. För att jag kommer ju vilja testa dem här så mycket i veckan. Men jag tror att jag börjar med en ganska mörk och jag funderar på om jag helt enkelt bara ska börja med den svarta. Ska vi leva så farligt? Jag tror det. Så jag kommer börja att ta Memory som är en matt svart skugga och den kommer jag att applicera med, undrar om jag ska ta en mindre pensel då. Jag tar en Luxie 121 och det är en väldigt väldigt liten blending brush. Och den kommer jag då att applicera Memory som är då en matt black och väldigt väldigt sparsamt i min yttre del av ögat. För till allas chock så ska jag göra ett half cut crease. Så jag börjar helt enkelt att applicera då med minitapern ifrån Luxie. I yttre delen utav ögat. Alltså, om ni har följt mig ett tag så vet ni att jag gillar inte svarta ögonskugga. Jag använder väldigt väldigt sällan svarta ögonskugga. Men givetvis har jag ju använt mycket svarta ögonskugga innan, för man har ju haft den delen av sitt liv bakom sig så att säga. Och jag har ju också givetvis en hel del kunder emellanåt som säger att de vill ha svarta ögonskugga och då jobbar man med det. Jag tycker bara själv att jag inte passar så bra i svarta ögonskugga. Min absoluta favorit svarta ögonskugga är Corrupt ifrån Makeup Geek. Jag gillar också verkligen, i brist på bättre uttalen, Noir ifrån Anastasia Beverly Hills. Men Corrupt är min absoluta favorit, men den här är svart alltså. Den är riktigt svart. Skuggan hittills i alla fall är väldigt väldigt mjuk. Så du liksom sprätter upp lite i paletten. Det är inget problem. Anastasia, som också har en av mina favoritformula överlag på skuggor, har väldigt väldigt liknande i sina paletter. Så att inget problem. Värt att tänka på, var försiktig med penslarna. Just nu så är jag klar med den svarta och jag har bara bländat kanterna lite grann. Jag kommer behöva gå in och liksom intensify med den svarta sen. Men det är lunch. Jag vet inte nu är jag lite osäker på om jag ska gå mot det rosa hållet eller den orange hållet, men jag tror att jag är mer inne på den rosa. Jag tror att jag är mer taggad där. Så jag kommer ta en, nu ska vi se här, Sigma E25 som är min absoluta favorit brush ever typ. Och ta för en Poet som är den rosa skuggan. Och nu, det här hoppas jag på. Det här är den rosa matta då. Jag är löjligt hoppfull för den här, för jag älskar rosa ögonskugga. Jag tycker det är så himla fint. Så jag kommer att ta Sigma E25 och packa den ovanför det här och blända ihop dem. Och jag hoppas att det gör att det blir nästan som en lite lila övergång mellan dem. Vi får se lite hur det blir. Men jag kommer alltså packa upp den och blända den hela vägen så långt upp som jag vill ha med ögonskugga. Och även lite inåt i ögat. Så bländ, bländ, bländ. Och det här får ta en liten stund. Okej, så jag är inte riktigt färdig med bländen. Men blir man någonsin det? Men jag kommer blända lite till. Jag ville bara fortsätta prata lite. Alltså, den rosa är så fin. Alltså, magnifik färg. Pigmenteringen på både den här och den svarta är helt fenomenal. Den svarta var lite lättare att blända tyckte jag än den rosa. Behöver inte vara katastrof på något vis. Jag tycker att det här ögat fick jag till lite bättre än andra, men det kanske rätt till sig lite sen. Det som jag tänker göra nu är gå tillbaka till förra steget, lägga det svarta, för jag liksom bläddat bort lite ut av det svarta som jag sa att jag skulle göra. Lägga upp det och blanda ihop dem lite och sen blända kanterna så att man liksom bygger på intensiteten. För när man bländar så bländar man också bort lite av färgerna. Och det tänkte jag att jag skulle liksom gå tillbaka då och lägga in igen. Hänger ni med? Men wow. Älskar färgkombinationen. Det blir så här mörkt och härligt och smoky men fortfarande färgglatt. Och det gillar jag. Verkligen. Alltså, my god. De här bländar ihop som en dröm. Det finns alltid mer att blända, det finns alltid mer att göra. Men alltså, vilken jävla dröm. Jag är så glad
över att jag tycker om det här. För att jag hade blivit så himla ledsen om någonting som Tati hade släppt och jag bara, ah, det här var inte min grej. Man kan inte gilla alla färger, man kan inte älska allting, ni vet. Men om bara formulan är bra så blir jag så här, next launch baby. Men de här färgerna är helt fenomenalt fina, så jag är helt överväldigad verkligen. Jag kommer göra Tough Cut Crease idag. Jag kommer testa de andra två formulerna också, alltså, eller de andra tre formulerna på något sätt. Vi får se i vilken utsträckning. Men nu kommer jag börja med att ta en concealer bara och skära ut mitt Tough Cut Crease som jag brukar göra. Sedan kommer jag ta en av de fluffiga penslarna som jag precis använde och blända kanten lite utåt så att det fortsätter att smälta ihop. Så det gör jag nu. Så, nu har jag skärt ut cut creaset. I love it. Nu ska vi ta en platt pensel och nu ska jag börja med att testa sequin och metallic shades. Och jag kommer börja med sequin för att jag vill det. Och jag kommer att använda den som heter Poet, alltså den rosa sequin shaden. Och så ska vi se hur den applicerar. Nu slängde jag en pensel på golvet. Applicerar på ögat. Och jag använder den 242S ifrån MAC för att göra det här. Okej. Alltså det är verkligen så som jag beskrev den. Det är verkligen en matt skugga med glitterkorn i. Jag tror att jag tycker om det. Men jag vet inte, jag använder väldigt sällan såna här typer av skuggor. Kanske det här har varit sjukt snyggt i creaset också, bara typ på en glitterlook och så. Jag kan verkligen hitta en användningsområde för dem, förstår ni? Så jag vet inte ens om ni ser glittret liksom, men det är fint. Det är verkligen jättefint. Jag vet bara inte riktigt hur jag ska använda det, tror jag. Eller så. Jag tar en till platt pensel nu. Den här gången tar jag en Sigma F75. Sedan kommer jag att ta en metallic shade och då tror jag faktiskt att jag väljer den som heter Aura, för att det är den ljusaste. Och den lägger jag längst in på mitt cut crease. Älskar den metalliska mest. Av alla jag har testat hittills så är den metalliska så jävla fin. Alltså löjligt fint. Nu känns det som att det gick lite för långt här bara. Jag ska bara knappa lite. Så. Alltså wow. Helt fenomenalt vackert. I love it. Alltså verkligen, verkligen, verkligen. Jag ska ju testa glitter och det kommer jag göra i mitten utav den svarta och den här sequin färgen då i Poet. Så Poet kommer tyvärr att bli lite overshadowed där. Men jag ville verkligen få plats med alla formulan i den här videon. Så det jag ska göra nu, som jag har älskat att göra, som jag verkligen ber till gudarna nu. Jag var tvungen att byta batteri så jag vet inte exakt vad jag sa, men jag är glad att jag har testat alla fyra, eller alla tre hittills formula. Nu ska vi testa glittrarna. Och det glittret som jag jämför det här med är alltså den här. Det här är Pixie by Petra, deras Glittery Eye Quad i färgen Gold Lava. Den här använder jag varje vecka. Ni frågar alltid tusentals gånger när jag har den looken på mig. Alltså vad det är jag använder. Så jag hoppas att de här är väldigt lika. När jag swatchade dem så kändes de väldigt väldigt lika. Så jag hoppas att det här är bra. Jag kommer att använda skimret från färgen Aura. Som är typ nästan en lite holographic. Lite rosa, väldigt ljust glitter. Och det kommer jag trycka mellan det svarta och den här Sequin Poet. Och det kommer jag göra med mina fingrar först. Tati sa att det här är en formula som går väldigt bra med fingrarna. Det är också pixikorden då. Så jag hoppas det. Så jag kommer helt enkelt ta det och börja klappa på det där jag vill ha det. Och så får vi se ifall vi behöver göra någonting mer med det. I'm done. Alltså. Jag bestämde mig fort för att jag måste ha det på en större yta. Jag hade bara tänkt att ha det tänkt som ett fingerstorlek liksom på mitten. Men alltså, jag var tvungen att dra in det nästan hela vägen. Jag lämnade lite så att det ljusaste är inte färgat. Men alltså, jag vet inte om ni ser det här. Men det här är det sjukaste glittret. Alltså jag har ingenting så här fint. Det går typ från alla regnbågens färger till rosa till silver. Så jävla fint verkligen. Jag tror inte att jag har något sånt här. Alltså det finns ett glitter i den här pixikorden som jag kan visa vid sidan om. Nu ska vi se då. Så fuck you fingret är Tati och det här är pixie. Och pixie om ni ser här är för det första betydligt ljusare och har typ samma skift förutom det här rosa typ. Så ja. Väldigt, väldigt likt. Det här älskar jag. Men, ja. Angående att det applicerar likadant. Det applicerar extremt likadant som pixikorden.
Så det är ett jättebra betyg. Jag ser fram emot att se ut hur det här är. Det är inte heller speciellt mycket som har ramlat ner på kinden. Jag har ju inte gjort min bas för att jag visste att vi skulle göra både, eller jag var sugen på att göra någonting svart och glittrigt. Så, men alltså, oh lord. Det är sequin shadesen då som jag känner att jag måste typ gå utanför min box lite och se på vilket sätt jag kommer få mest användning för dem. Men just nu så känns det ändå helt sjukt bra. Den syns ju liksom tyvärr inte just nu eftersom jag bestämde mig för att glassa på med glittret. Men det känns ändå bra. Jag ska gå och sätta på mig all min bas. Jag ska också spela in en liten annan video med min bas. Ni kan få en liten sneak peek för den kommer väl senare i veckan. Det är med de här nya paletterna från Make the Make. Så jag ska spela in det och allting. Sen sätta på ett par fransar och allting så att ni får se hur allting blev. Men spoiler, I love this shit. Så nu har jag gjort klart ögonen och oh lord, jag älskar den här looken. Jag tycker att det blir så himla bra. Det här är alltså wrap-up-delen i den här videon. Och jag, för det första så har jag använt Linda Hallberg Cosmetics nya penna i vattenlinjen. Annars har jag bara använt Tati Beauty-grejerna som jag använde tidigare. Och sen har jag också Lia Hanna Cosmetics fransar i färgen Stylen Amber. För ni brukar alltid fråga. Wow. Jag vet att jag är biased liksom när det kommer till Tati, för att jag älskar Tati. Jag respekterar henne sjukt mycket, men alltså jag är imponerad och jag är löjligt imponerad. Det är en dyr palett, men du får enligt mig extremt mycket för pengarna. Så, svaret på den lilla frågan, är Tati Beautys första launch värt det? Absolut. Är det här någonting som alla borde äga? Om du gillar färgerna så tycker jag verkligen det. Jag ser jättemycket fram emot att göra fler looks med de här. Så är ni taggade på att se fler looks, spring till min Instagram. Jag kan tänka mig att det kommer några här rullande liksom kommande veckorna. Jag hoppas att ni har taggade på att se allt det här. Att ni tycker att det var en rolig video att se. Det kommer fler videor och lite så. Har ni missat min adventskalender wrap-up så glöm inte bort att kika på den videon. Där jag pratar om vilka kalendrar och sånt där som faktiskt är värda att köpa till 1 december i år. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Tack så mycket Tati för att du finns. Och tack så mycket till er för att ni alltid är här och stöttar. Ha en jättebra dag nu så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!